Hej allihopa! Idag ska jag göra en video som jag kallar för 10 saker som jag inte kan leva utan. Och den här typ serien kommer vara i 2 delar. Och först den som jag kommer göra idag där jag berättar om 10 saker jag inte kan leva utan. Och nästa video kommer bli 10 saker som jag ångrar att jag köpt. Så vi kan väl sätta igång med min video. Den första produkten som jag absolut inte kan leva utan, det är The Body Shops Vitamin E Moisture Cream. Jag använder den här produkten varenda dag och det är min absoluta favorit hudvårdsprodukt. Den kan vara lite dyr men jag kan ha den hur länge som helst typ för att man behöver inte alls mycket när man använder den. Och det är bara en vanlig liksom hudkräm kan man säga. Eller ansiktskräm. Och jag bara älskar den här. Alltså det här är verkligen ett måste bland mina hudvårdsprodukter. Nästa produkt som jag absolut inte kan leva utan, det är Victoria's Secrets Body Mists. Och då snackar jag liksom om typ alla deras body mists. För att det jag älskar med dem är att de luktar inte lika mycket som liksom en parfym gör. Så man kan ha det i skolan utan problem, man kan spraya 2 gånger om man vill. Men den jag fokuserade mest på i den här videon är den som heter Such a Flirt. Det är min absoluta favorit och den luktar super super gott. Så bara deras body mists typ in general. Sen något som jag absolut inte kan leva utan är Elfs nagellack. De är otroligt bra. Jag har 3 stycken i så här stor storlek och så har jag 3 stycken i minisize. Man kan köpa så här 3-pack. Och de här 2 färgerna som är Fire Coral och Smoky Brown. De köpte jag första gången jag beställde från Elf. Och den andra heter Red Velvet och den fick jag av Daniella när hon beställde. Och det här är liksom superbra nagellack. De kostade bara 10 kronor styck och pigmentet är helt otroligt bra. Så de kan jag inte heller leva utan. Sen så brukar jag hålla på ganska mycket med mina naglar som vissa av er kanske vet. Jag byter gärna naglar ganska ofta typ. Och då är ju ett måste en bra nagellacksremover. Jag använder en från Depend bara. Och det jag tycker är bra med dem är att den innehåller ingen aceton och ingen parfym. Vilket gör att då blir inte naglarna så torra. Jag vet att jag läste innan till nu men jag kommer inte ihåg vad det var. För jag använde en innan som var från H&M och den hade båda 2 av de grejerna. Och den här är helt enkelt bara bättre för mina naglar. Och den är väldigt effektiv. Det är ingen mirakelprodukt så där liksom att man gnuggar och så försvinner det på en sekund. Utan alltså den är okej men jag måste ha en bra nagellacksremover. Det här är min favorit. Sen går jag över till smink. Och första grejen som jag absolut inte kan leva utan det är Garnier's Anti-Dark Circles Roll-On Concealer. Och den här är väldigt populär bland svenska beauty girls här på YouTube. Och jag förstår verkligen varför det är en favorit hos många för att det här är den bästa concealern jag någonsin haft. Det dumma är, jag kan inte se liksom när den håller på att ta slut, man märker ju det, men jag vill inte att den här ska ta slut och de har typ slutat att sälja dem så att, ja det suger i alla fall. Så jag kommer nog antagligen få behöva beställa den, vilket är jättesynd, men jag får se om jag hittar den någon annanstans. Hoppningsvis. En till grej som jag absolut inte kan leva utan det är Elfs Studio Blushes. Jag har 2 stycken. Funderar på att köpa en tredje i en höstfärg på Grand Parfumeri. Och alltså de här rougerna är bara otroligt, otroligt, otroligt bra. I min hand har jag nu Tickled Pink. Vilket är en jättefin vardaglig rosa färg bara. Och jag har på mig den just nu. Jag tycker den är superfin att ha bara i skolan exempelvis. Om ni får ha smink i skolan då. Vissa skolor har ju så här typ dresscode och sådär och att man inte får ha smink. Men som ni ser den är väldigt naturlig. Man får en fin glow. Nu har jag highlighter på mig då men. Så den här tycker jag verkligen är värd pengarna och jag kan inte leva utan dem. Nästa sminkprodukt jag inte kan leva utan det är Elfs Eyelid Primer. Alltså den här är helt otroligt bra. Min ögonskugga håller hela dagen. Och första gången, eller typ andra gången jag använder den här. Och jag kom hem från skolan så frågar mamma så här typ. Har du precis sminkat dig igen? Och jag bara nej, jag testade den nya
primern och den fungerar skitbra. Så att det ser verkligen ut som om man precis har målat sig eller sminkat sig. Och den kostar liksom 15 spänn. Så om ni kan lägga händerna på den här, gör det nu. Nästa grej är en ögonskugga, också från Elf. Och det är deras Mineral Eyeshadow. Det ser ut så här bara, det står bara eyeshadow. Och den är i tonen eller färgen Confident. Tycker det är en supersnygg färg. Min favorit ögonskugga at the moment. Och det jag tycker är bra är att det är en sån här med lock. Men man kan bara ta locket liksom, dutta fingret i över hela ögonlocket så är man liksom ready to go. Och det tycker jag är superbra. Så att tänker jag inte leva utan. Nästa produkt är en borste och jag snackar om den här hela tiden men det är min absoluta favorit och jag kan inte leva utan den. Och det är Kix egna blending brush. Oj, blending brush. Just nu har jag tvättat den så att den är ganska så här typ avlång. Den fluffar till sig lite mer sen när man använt den. Och alltså overall är det en super bra borste och den är jättebra på att blanda ut så att om ni kan få tag i den här så borde ni också göra det. Sista sminkprodukten bland mina 10 favoriter är ett läppstift från apoteket. Och det här har ni säkert sett en massa gånger. Det är från apotekets egna märke. Och den är i tonen 04 Coral Pink. Och det är ett jättefint nude rosa läppstift bara. Och jag har detta till vardags, jag har på mig det just nu. Och det är bara superfint helt enkelt. Så att det kan jag inte leva utan. Det var ju egentligen alla 10 grejerna om ni har suttit och hållit räkningen. Men jag vill verkligen ta med en grej till så att det får bli 11 grejer. Och det är mina splitter nya Johnny Bulls skor. Jag ska zooma ut så ni kan se lite bättre. De ser ut så här. Absolut snyggaste kängorna på marknaden just nu tycker jag. Och det står bara Johnny Bulls där. Och så är det spänne här och här. Och det här är liksom, egentligen är det mellanmodellen. Det finns en som går ner hit, sen finns det en som går hit. Och det är egentligen mellanmodellen. Och sen har jag de som är liksom de höga. Men det finns sådana som går upp till knäna också, men det här är inte dem. Så att jag kallar dem för mellanstorleken. Det är skinnskor. Supersnygga och de här är i lite brunaktig ton. Och jag kan inte leva utan de här skorna. Och om ni läser min blogg så hade jag de här skorna på mina höstwanties. Och jag har bakat av nästan allt på den bilden nu. Så att det känns superbra att ha nya, fräscha, bra och grymma skor som jag kan ha liksom väldigt, väldigt länge. För att jag tror nog inte att mina fötter kommer växa så mycket mer nu. Det, ja. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att kolla in nästa video som kommer upp imorgon. Och det kommer då vara 10 saker som jag ångrar att jag köpt. Så får ni ha en fortsatt trevlig helg och så ses vi. Hej då!